Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Look Fantastics Limited Edition box med Black Friday. Det här är alltså en speciell box som de har inför Black Friday. Det alltså ingår inte i prenumerationstjänsten, utan det är en box som man köper separat eller som ett tillägg. Och den här videon är i betalt samarbete med Look Fantastic. Jag har ett löpande ambassadörskap med Look Fantastic som gör att jag får en fast summa varje månad och gör ett visst antal inlägg liksom för sidan. Och ni vet att jag älskar Look Fantastic, jag har stått bakom dem i många år, länge innan jag fick betalt ifrån sidan. Så det känns jättekul, jag älskar att öppna limited edition boxar. Jag har precis här på kanalen öppnat månadens box också, så glöm inte bort att kika på den. Ligger uppe på kanalen, jag vill att ni skulle få dem så fort som möjligt medan de fortfarande är tillgängliga. Och när jag spelar in den här, vilket är bara någon timme innan ni får den förhoppningsvis, så är den kvar i lager. Så om ni är sugna, spring och köp den, för den är nästan alltid slut när jag har hunnit få upp limited edition boxarna. Den kostar 420 kronor om inte jag missminner mig. Låt oss tillsammans ta reda på om det är värt det. Jag vill också säga det att alla grejer som jag pratar om, reklamlänkar etc, är länkade här nere. Där kan ni, via länkarna kan ni handla vad som helst på Look Fantastic. Prenumerationsboxar, limited edition boxar, produkter, whatever. Bara ni går via länken. Och ja, allt det är länkat här nere. Gå jättegärna via länken, så om ni ska handla så underlättar det jättemycket för mig. Och ja, låt oss köra igång. Glöm inte bort att använda den här. Om ni är sugna på den, använd den här. Glöm inte bort att köpa den här i tid om ni är sugna. Oh, älskar när det är den här. Det här är deras, nu vill inte jag titta på den här. Det här har de börjat med när det är limited edition boxar. Bara som en kort info om varje på ett litet card. Den här är betydligt mer fullspäckad än vanligt. Men den kostar ju också 420 kronor. Nu ska vi se här. Åh gud, jag ser redan saker som jag behöver. Okej, vi tar upp någonting stort här först. Det första, det första vi har fått i boxen är från Dr. Brandt. Det här är alltså ett riktigt klassiskt hudvårdsmärke som är väldigt dyrt. Och det är deras Microdermabrasion Age Defying Exfoliator. Åh, det är en full size. Alltså Dr. Brandt har så sexiga förpackningar. Det står hashtag say I love you. Spännande. Det är då en exfolierande produkt som ska vara väldigt snäll och ge huden en fin exfoliering. Låt oss se vad det är som exfolierar i den då, det behöver vi veta. Det är en The Original Skin Exfoliating Procedure. Låt oss se, den har lactic acid bland annat, som är en av mina bästa exfolierande syror. Och lactic acid passar typ alla, det är en väldigt snäll exfoliering. Och den har massa goingar, så man ska lägga på den, massera 1-2 minuter försiktigt, undvik ögonområdet, tvätta bort, torka torrt. So excited! Jag älskar att exfoliera, skitkul att vi börjar med en full size. Ni vet vad jag tycker om det. Oh! Ifrån Live Crime så har vi fått, nu spottar jag mig själv i ansiktet, fräscht. Vi har fått ett ultra shiny lip gloss. Jag har precis köpt hem några såna här och ska testa. Jag har inte testat glansen ifrån Live Crime tidigare och jag är ju besatt. Alltså hur fin jävla söt färg. Perfekt. Den där kommer jag gilla tror jag. En nude är det. Det är i färgen. Vad är det för färg? Det stod väl på den här. Naked Cherry. Och det är alltså, själva formulan heter Wet Cherry. Så ett litet läppglans ifrån Lime Crime. Och det är så kul att Lime Crime är tillgängligt på Look Fantastic tycker jag. Jag har verkligen dykt in i det märket på senaste. Så roligt! Okej, låt oss fortsätta. Vi har fått ifrån, oj, ett till riktigt lyxmärke. Det här är Dr. Dennis Gross. Det är deras C+ Collagen, alltså ett vitamin C- och kollagen serum. Och den här är i vilken milliliter? Nu ska vi se. Det är 9 milliliter. Det här är inte ett billigt märke kan jag säga. Ett ganska dyrt märke. Eller ett ganska dyrt. Det är ett dyrt märke. Så onekligen lyxigt att få med i lilla boxen. Roligt. Sedan då, vad har vi då? Oj, ifrån Nux, och jag har precis öppnat Nux adventskalender. Det här är deras Beautifying Scented Body Lotion. Det är en body lotion som ska återfukta, lämna en satin finish och illuminate. Jag vill inte öppna den ifall jag inte ska ha den kvar, men den luktar nog som Nux brukar göra. Lite så här botanical, lite blommor.
roligt tycker jag. Älskar Nux, jättekul. Om ni inte har sett den adventskalenderöppningen så borde ni göra det. Oh, vi har fått ifrån Living Proof deras Perfect Hair Day 5-in-1 Styling Treatment. Och om ni har sett mig öppna adventskalendern så har jag öppnat sån här till fördömelse. Living Proof är ett svinlyxigt hårmärke och jag tycker det har blivit så roligt med hår. För att sen jag klippte av håret så orkar jag hålla på lite mer. Jag har försökt idag som ni ser med lite korkskruvar och så. Jättekul, men det här är alltså en 5-in-1. Det är typ så här heat protection, det ska vara antifrist, det ska mjukgöra, det ska återfukta och så. Och jag har använt den här flera gånger, det är en jättetrevlig produkt. Så den där kommer jag definitivt att behålla. Sjukt bra storlek, 30 ml. Alltså jag har börjat på en sån här som sagt och jag har inte ens närheten av att ta slut på den. Ifrån märket Mio så har vi fått deras Sleeping Smoothie Overnight Serum. Det här är alltså ett bodyserum som man lägger innan kräm då med AHA. Och det är ju precis vad tanten egentligen behöver som har alla de här prickarna. Hon behöver såna här AHA till kroppen, gud vad roligt. Man lägger den alltså på torr hud, låter den sjunka in och sedan duschar man på morgonen. Och man måste komma ihåg att använda SPF med en sån här produkt även på kroppen. För att exfoliering på kroppen gör ju att huden blir tunnare även där. Och kan orsaka solskador. Så glöm inte det, även vintertid. Vilket bra. Sedan, oj jag såg vad som är botten nu och jag blev så taggad. Sedan har vi ifrån Skyn, eller Sky In, skitsamma, Skyn Iceland. Deras Hydro Cool Firming Eye Gels. Det är ju såna här små patches som man sätter under ögonen. Och det ser nice ut, det är ett par liksom. Och man sätter dem, det ska vara då va, cooling, återfuktande, soothing, anti, du vet så här, eller puffiness liksom så att det blir, man inte ser trött ut. Firm och deep puff, I like it. Nu måste vi ta den stora för att jag såg vad det var. Vi har fått en ögonskuggspalett ifrån inget mindre än Revolution Pro. Jag visste inte att Revolution Pro fanns på Look Fantastic. Det här är deras nya New Neutral Blushed Palett. Och det är en full size palett. Jag vet att Revolution i sig inte är jättedyrt, men det är så kul att öppna en box och känna att man får en full size palett. Det spelar fan ingen roll vem man är. Jag tror att alla blir glada över det. Låt oss öppna den och se hur den ser ut. Oj, oj, oj. Jag måste ta bort plasten så att det inte... Åh nej, satte en nagel i den! Den här var alltså inte sönder utan jag har ögonskugga under hela nageln nu. Åh, det var alltså inte Look Fantastics fel utan det är jag som suger. Men kolla, det är alltså den här som jag förstörde då. Så den här ska ju definitivt ta kvar, det hade jag tänkt ändå. Men så fin, kolla det är glitterskuggor, då kan vi swatcha några. What the fuck? Oh shit, vi tar en till glitterskugga. Oj, oj, oj. Okej, vi tar något annat. Oj, oj, oj. Det här ser ju lovande ut. Jag vill testa den här blåa. Jag kanske borde alltid förstöra dem så att... Åh, den där hade inte så jävla mycket pigment, hörni. Vi tar lite till och ser om det var jag eller om det var... Oh, bra att jag la den i... Nej, den hade inte jättemycket pigment. Det betyder inte att den inte går att använda, men de här glittrarna. Holy smokes. I love glitter. I love glitter. Gud vad kul att vi fick en full size palett. Låt oss gå vidare innan ni somnar på andra sidan skärmen. Woo! Sen har vi fått ifrån Aiko. Det är ju skinny det är skinny liquid eyeliner. Oh my lord. When in doubt, wing it out. Det här är en av mina favorit eyeliners. Jag har nyligen använt dem flera gånger på kanalen så jag antar att ni har sett den. Jag har en sån här igång. Men det är en så jävla smidig liten eyeliner som ger allt perfekta vingen every time. Sjukt kul och en full size. I love me some full sizes. It's the best. Love it, love it. Hade vi något mer? Ja, vi har två saker kvar. Shit, moly vad många grejer var den här. Vi har ifrån First Aid Beauty så har vi fått deras Ultra Repair Cream som är en av deras hero-produkter. Och det är en väldigt återfuktande produkt som funkar väldigt bra för känslig hud. Och jag håller med om det, men det är coconut i den så en del människor är känsliga för det. Bland annat jag vet att det är ganska vanligt. Men väldigt omtäckt produkt och väldigt bra storlek. Typ 30 ml. I like it. Och sist ut i den här boxen så är det ifrån AHC Real Eye Cream for Face. Concentrated Eye Cream for the Whole Face. Varför kallar ni det ögonkräm och sen till hela ansiktet? 10 ml, jag förstår inte. Är jag dum nu?
Låt oss se. Oh, I love the packaging. Älskar den, så snygg. Men jag förstår inte riktigt. Den har en rik textur. Bla bla bla. Jag förstår inte varför den... Det står så här. AHC, Essential Real Eye Cream for Face. Concentrated Eye Cream for the Whole Face. Det här måste jag titta på min lilla lapp, tror jag. Jag fick ju ändå med en sån, nu har vi öppnat klart. Den här koncentrerade ögonkrämen är mycket effektiv och kan vi använda över hela ansiktet för att få maximala resultat. Det är en koreansk formula som ska hjälpa till mot fina lidjer och rynkor samt plumpa huden och öka kollagenproduktionen. Det låter ju som en fucking dröm, hörni. Låt oss applicera för fan. I'm gonna need that. I'm gonna need that real bad. För 420 spänn, hörni. Så ögonskuggspalett, full size eyeliner som är skitbra, ögonkräm i full size eller till hela då, hårprodukt, trevlig kroppsprodukt, en till kroppsprodukt. Vi har en jättebra storlek på Ultra Face creamen. Ett jättelyxigt vitamin C serum ifrån Dennis Gross som inte är billigt. Lite lip gloss och en full size exfoliering, snälla rara. Look Fantastic har gjort det igen och eyepatchesarna de har gjort det igen, hörni. Fantastiskt rolig box, tycker jag. Ja. Det är svårt att imponera på mig så här års efter alla dessa adventskalender. Men en jättetrevlig box till ett jättebra pris. Så passa på att handla den nu om ni är sugna på den. Annars kommer alltid den till. Jag vet att det kommer en galet rolig limited edition box i december. Så håll utkik på den, kan jag säga. Den kommer vara galet bra. Men annars är riktigt bra limited edition box. Glöm inte bort att titta på månadens box om du inte redan har gjort det. Tack för att du tittar. Lämna en kommentar. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!